Då kör vi. Lycka till allihop. OPG Platina. Ska du släppa Shark också eller? Helt? Vad menar ni med kör? Ja, nej men det är för sent. It's too late. Han sitter och söver, Magnus. Tomt. Lycka till allihop. Good luck. Byter den. Ni är för fan 5 minuter för sena. Ja. Buffalo mot Edmonton. Och Sharks. Så. Då får ni säga till om vilken spelare nu är som du skulle få om det kommer något. Först har vi Minnesota, Zach Parise. En Trax heter de här varianterna. Trax. Och base. Vi har en retro rookie till Buffalo på Jack Eichel. Jack Eichel. De skoj bara, okej. Antecknat. Detroit, Dylan Larkin. Dylan Larkin. Och Team Logos på Jerome Iginla. Vilket land kommer han ifrån? Donskoj. Underligt namn. Brandon Gauns till Vancouver. Och Datsuk. Pavel Datsuk till Detroit. Vad meningslöst det där kändes. Ser ni den här lilla texten här? Detroit Red Wings står det där. Det jämför man med den. Det är nästan löjligt. Oh. Space. Noah Hannifin. Carolina rookie. Och en retro rookie till Winnipeg. Connor Hellebuyck. Daniel Sprong for
for the Pittsburgh. Sharks, Joe Pavelski. Superstars. En retro till Anaheim på Ryan Getzlaf. Och Zach Fucale. Montreal. En Rainbow till Winnipeg. Dustin Byfuglien. Malcolm Subban. En retro rookie. Och Jacob Delaros. Montreal Canadiens. Oj. Då här skulle jag kunna tänka mig Marcus Johansson, Black Ice. Titta, jag antar att du har den, eller? Dönsköj. Sedan har vi en White Eyes till LA Kings, Milan Lucic. Nummer till 199. En retro rookie, Kevin Fiala för Nashville. Alltså den här Rainbow är ju helt otroligt. Jag tycker de är så tråkiga. Toronto, Nazem Kadri, Rainbow. De lägger på en liten hinna på den. Brooke McGinn till Carolina. Base. Jared McCann, Vancouver. Rookie. Och en retro Rainbow, Oskar Lindberg. Shane Prince, Ottawa. Rookie. Och en Tracks till Dallas, Tyler Seguin. Han är lika många hits som basekort i de här. Lite spännande. Gustav Olofsson, Minnesota Wild. Och Rainbow, Derek Stepan. Derek Stepan. Tjena Magnus, välkommen.
Willkommen. Sen har vi Juice Saros. Nashville. Och Chandler Stevenson till Capitals. 3 paket kvar. Vi borde ha en auto här någonstans. Ingen auto. En White Eyes på Eric Stahl, Carolina. Och en Mike McCarron, Montreal Rookie. Dallas Stars, Mattias Janmark. Sedan har vi en retro på, eller vad säger jag, en rainbow på John Van Beesbrook. Och ytterligare en, weird, Florida Van Beesbrook. En retro. Så borde det vara en auto här i sista paket. Hoppas vi på för färg. Oh, nice. Matt Murray, Pittsburgh. Frågan är hur ovanliga de här är. Colorado, en retro blue rainbow till Colorado, Mikko Rantanen. De här retro-auto borde ju vara rätt ovanliga. Retro rainbow blue. Ja, snygg. Vackert.